Nu är vi på väg till en 5-5. Vi sitter hemma och kryllar på problemet och kommit fram till lösningen. Så vi ska gå bort till den här nu. Sen är det lite oklart vad man ska göra på plats. Det är ju en terräng 5. Loggarna säger att man kan friklättra. Så jag tänker att jag ska försöka. Det är lite spännande. Det är liksom ingen som säger att de ska använda fiskespö eller stege eller så. Utan här var en enkel hittad, har folk skrivit. Ja, vi får se vad jag gör bort mig inte. Jag tror vi ska upp i någon av de här 2 björkarna. Här är en stig. Ja. Jag ser den. Jag trodde det skulle vara oklättringsbart, men det är det ju inte. Ska jag upp i den här? Ja, rakt upp. Ja, där uppe är den ju. Där fixar du. Vi ger oss upp. Ska bara hitta ett bra sätt att ta sig upp på. Jag tror man kunde fiska ner här också. Ja, men det såg lätt. Ja, det var lättklättrat. Mycket svårare faktiskt. Här är den. Ja. Jag vill bara hänga tillbaka den. Sådär. Tar jag mig ner då. Det är ganska högt. Ner kommer man ju alltid. Här nere. Nu drar vi till nästa. 5-5, snyggt. Challenge. Det var ju bra. Det gick ju bra det där. Yes. Nu ska vi se om vi hittar nästa kanske. Som är en mikro med svårighet 2. Men de ska lösa problemet hemma. Och sen terräng 2. Vi får se hur det går. Oj, här var en konstig cache. Det är en slags lampa. Klart, ska vi bara ta oss ut från den här, ja vad det nu är, träsket eller... Det är väldigt öppet. Ja. Får ta ut en riktning och jag ska åt det hållet. Jag tror att jag gör så att jag går tillbaka samma väg som jag kom. Då har jag redan trampat upp en stig. Undrar vad han trodde när jag kom ut från det där stället. Det är nog inte varje dag han ser någon dyka upp sådär. Och vi traskar lite. Det här är en bra uppvärmning inför megaeventet som vi ska på om en liten stund. Och vi är inne i terrängen igen. Vi tar det på nästa cache. Ser ni den? Nej, inte jag. Aha, här var den ju. Ja ni. En holk, det är ju kul. Med någon studsboll i. Loggar. Ta in pennan där, återställer den.
Ja, som sagt, idag är det ju mega-event i Köpenhamn. Sist jag kollade så var det runt 1000 stycken som hade gjort Will Attend. Eller deltagare från flera delar av Europa. Och många vänner från Sverige. Men det ska bli kul att gå på ett mega-event. Sist var, tror jag, 2-3 år sedan som jag gick på ett. Det var i Sverige. Det här eventet har lite så här vikingatema. Så vi får se vad det innehåller. Nu lämnar vi det här naturreservatet för sista gången och beger oss till eventet! Wow, det är spännande. Det är riktigt kul. Nu har vi anlänt till mega-eventet. Vi ska gå och titta lite, kolla i shoppar och se vad de har något kul. Och sen så ska vi snicksnacka lite med folk, kolla vad de har gjort under dagen. Det ser ut att vara väldigt mycket folk. Vi går in och tittar. A warm welcome to everyone from near and far. The theme for this mega event, the Copenhagen Adventure Tree of Life, is a continuation of last year's adventure with Hans Christian Andersen's fairy tales at Kastrup Fort. This year we'll immerse ourselves in the world of the Vikings through Nordic mythology, where the world tree, Yggdrasil, symbolizes the three worlds. The crown is the realm of the gods, the trunk, the Vikings and nature, and the roots, the underworld. As we're at a bird reserve, we place particular emphasis on birds, and Odin's black ravens tell us what is happening around the world. It's a great pleasure to gather around our common interest, geocaching. The steering committee has done a lot of work and many have supported the event. Without this, it could not be a mega event. Therefore, a huge thanks to everyone for your efforts, to those who have supported by purchasing event coins and donating money. Thank you all for showing up. Remember to use your name badges or make some here at the information booth. We are very grateful for the permission from Vestamager Naturcenter, the Danish Nature Agency and Tornby Municipality for making this unique and protected natural area available. We need to take care of it while we're here and keep it clean. The support association, Mammut EGA, founded last year, has been a great help. We've received assistance with banking, the website, and valuable advice and guidance. The surplus from the event goes to the support association so that it can continue to support future mega events around the beautiful Denmark. Also, a big thank to our reviewers who have helped publish the many geocaches in the GeoArt, the Tree of Life, and for your invaluable work in allowing us to enjoy our shared interest. Also, a great thanks to our families. The Danish agency and locally participate as a limited company Nu är det dags att resa hemåt och vi lämnar eventet. Jag köpte mig ett fiskespö. Jag ska ut och testa någon dag. 9,8 meter var det. Teleskop. Så jag tackar så mycket för att ni har tittat och följt med oss på mega-eventet här i Köpenhamn.
Så prenumerera, gilla och dela så hörs vi snart på nya äventyr. Hej då!